Vad var fel alltså? Det är ett svar för dig då. Eller gör man inte. Jag ska bara in skitpucken. Ja. Är du redo nu, Skrupa? Det är lätt att säga det, tycker jag. Va? Det är lätt att säga det. Men vad var du? Okej. Ta runt pucken bara så man gissar vad det är. Svart är du för den sidan. Svart får välja, så väljer den här bara. Vad då du menar? Den här sidan. Nästa höjd. Får du svart så får du pucken så får du välja. Jag vill inte ha den här sen. Oj, gick sönder. Kan du få lite ut matchen då? Det är en avsäkring. Oj, gick sönder. Vad tärar det hela barnet så? Countdown 5 minutes and 20 seconds. Vad händer med det här? Det är mer än tid här också. Är du redo? 5 och 17. Jag hade kört här. 15, 14. Nej, det är ingen vatten längre. Jag kommer använda min lille fingre. Ismaskinen är inne och kör. Är du med? Okej, kör vi. Lite dåligt tempo tycker jag. Känner på varandra själv. Ja. Man drar sig med i det och så tappar man liksom hela taktiken. Favoritmovet. Jag tar väl fastnar på ett move. Ja. Det här blir en 0-0 match, ser man ju direkt. Så får du så jävla turpluck. Fan, jag hatar det. Bara, fuck 0-0. Ja, men den var sista minuten. Sen lägger vi orkar till det här. Så går jag hem. Du får inte göra så. Nej, jag ska ju fan straffas på. Ja, det ska jag inte göra. Nej, vi gör aldrig det mot någon annan. Jävlar, vilket släck med varma kronor. Men lycka av, yes! En och en halv minut kvar. Ja, det är bra. Vad står det? 3-3. Per Maskin, för helvete.
Det står inte tre för vad står. Åh! Självinsikt är bra i alla fall. Det är bara att jobba. Ja, det är så vi ska. Ja, vi har inte sett början. Ja, men det är en del av spelet. Ja. Det är en del av spelet. Fan vad gött. Ja, det är bara att trycka på två på idag. Ja, men... Nej, det är bra fall. Vi kör en till här, va? Ja, det är precis bra. Kanske...